Om vi zoomar ut lite grann så har bitcoinkursen rört sig ungefär så här, att vi hade en bubbla 2013-2014 upp till ungefär 1000. Och sen så hade vi en nedgång som varade under lång tid, men sen mot 2017 och till ett klimax då i slutet av december 2017 så kom vi faktiskt hela vägen upp till 20 000. När jag tittar på den långsiktiga trenden, nu är vi ner någonstans här vid 6 000 dollar, så ser jag ett sånt här samband. Egentligen så har vi fortfarande långsiktigt sett en genomsnittlig uppgång. Att vi ligger på 6 000 dollar nu är fortfarande ganska högt om man ser till det stora perspektivet. Jag tror inte att det var många som hade gissat att vi skulle ligga så högt idag. Det som jag tycker är intressant när jag tittar på den här bilden och någonting som folk kanske inte hade förväntat sig, eller folk hade kanske lite mer optimistiska tankar, det är att volatiliteten skulle gå ner. Volatiliteten betyder då hur kraftigt Bitcoin svänger. Det som vi har trott inom communityn och det som vi har förväntat oss är att allt eftersom att tiden passerar så ska volatiliteten gå ner. Att det ska bli mindre svängningar och det ska bli lugnare. Men det har det ju inte varit nu. Och vad är det för någonting som gör att Bitcoin fortfarande är så volatilt? Ja, enligt mig då så finns det tre stycken huvudsakliga faktorer som driver volatiliteten i Bitcoin. Den första faktoren som driver volatilitet, det är hur likvid är marknaden? Det betyder hur många köpare och säljare och hur stora volymer är de beredda att köpa och sälja för vid ett visst ögonblick. Om vi tittar hur det såg ut ungefär här då 2015, hur det såg ut tidigare i Bitcoin, att vi hade ganska låg likviditet. Men det vi hade då som vi har förändrats lite grann nu är att vi hade ändå ganska hög sofistikering bland investerarna. Och det var för att det var mest människor som var insatta och teknikintresserade människor som hade ett stort intresse för Bitcoin som var de personer som investerade i det här tillgångslaget då. Den tredje faktorn här är regulatorisk klarhet. Så det betyder hur ser regulatorerna på det här och hur behandlar olika jurisdiktioner Bitcoin som tillgångslag. Ja, det var fortfarande kanske ganska lågt då 2015 att man visste inte riktigt hur Bitcoin skulle klassificeras. Så att så här såg det ut 2015 och då var volatiliteten fortfarande ganska hög. Vi hade ganska turbulenta svängningar. Det som har hänt nu och det som man då har antagit skulle vara den drivande faktorn till att volatiliteten skulle gå ner, det är att man tänker att allt eftersom att Bitcoin växer och Bitcoin blir större och att det är mer människor som lär känna till Bitcoin, det skulle göra att man har haft fler köpare och säljare så att likviditeten skulle vara högre. Och det har faktiskt hänt så att nu 2018 så har vi mycket högre likviditet i Bitcoin. Men då kan man undra, om vi nu har högre likviditet, ja då måste det vara någonting annat som hänt med de här faktorerna. Som vi tittar på sofistikeringen bland investerare. Där har vi då nu från 2015 tills nu 2018 sett en kraftig nedgång. Och det beror lite grann på att ja, nu så är inte Bitcoin någonting som bara handlas av teknik nördar, utan det handlas mer av småsparare. Den här typen av småsparare som är kanske den största huvudgruppen inom Bitcoin just nu, de använder inte, om de ska försöka värdera Bitcoin så tittar de kanske inte på ja, men guld som tillgångslag är så här stort och Bitcoin som tillgångslag är så här stort och Bitcoin kan konkurrera mot guld med den här sannolikhetsgraden så att då så borde det rätta värdet av Bitcoin vara ungefär så här stort. Utan de tänker inte riktigt på det sättet, utan småspararna de tänker mer att det här är tillgångsslag som jag inte riktigt förstår. Jag ser att priset går upp. Hade jag köpt förra veckan så hade jag dubblat mina pengar nu. Köper jag in mig nu så kanske jag kan dubbla mina pengar till nästa vecka. Men det gör samtidigt att de är väldigt skraja. När marknaden går ner så tänker de om jag inte säljer nu kan jag förlora liksom allting jag har. Det är en mycket osäkrare investerargrupp som vi har fått in i Bitcoin så att när majoriteten utgörs av den här gruppen då går den genomsnittliga sofistikeringsgraden bland investerare ner. Om vi tittar på den sista faktorn, den regulatoriska klarheten. Där har det faktiskt hänt väldigt mycket. Det vi har sett nu är att de som sköter regleringar de har börjat vakna upp och förstått att det här är någonting som vi måste visa intresse för. Och vi ser också till exempel på G20-möten att man nu börjar planera att komma överens om ett gemensamt ramverk för hur man ska reglera kryptovalutor. Men om man tittar till exempel på ett land som USA, då finns det separata myndigheter i det landet som har olika uppfattningar om vad Bitcoin är. En myndighet, Skatteverket, då, som klassifierar det som ett betalmedel. En annan myndighet kan klassifiera det som ett värdepapper. Och en tredje som kan tycka att en finansiell tillgång. Det påverkar hur man ska tänka kring skatteregler, vilka regler som ska appliceras för handeln på Bitcoin.
Och sen om man tittar på hur det ser ut i Asien så har man ganska drakoniska åtgärder så att man begränsar användningen av bitcoin och kanske till och med rent utav förbjuder handel av bitcoin på vissa plattformar. Så att ja, det har hänt väldigt mycket på regleringssidan, men jag skulle inte säga att det har varit att det har gett mer klarhet. Jag skulle säga att vi har kanske ännu mer osäkerhet på den här punkten nu. Samtidigt så har vi också sett att de är mycket mer sugna på att komma ut och göra kraftiga åtgärder. Så att här så ligger vi nästan nu på en bottennivå någonsin. Och om man då sammantaget ser till den här bilden så har det här bidragit till att volatiliteten i helhet har inte blivit bättre alls överhuvudtaget. När vi ser den här uppgången av bitcoin så har volatiliteten fortsatt att den har inte minskat överhuvudtaget då egentligen. Kollar man på det här hur det kommer se ut riktigt långsiktigt någon gång i framtiden så kommer ju det regulatoriska landskapet att ha lugnat ner sig lite grann och vi kanske kan hoppas att vi har lite mer sofistikering på marknaden så att långsiktigt sett så tror vi fortfarande att den här bilden kommer att förbättras så att det kommer bli mindre volatilitet och också eftersom att likviditeten kommer att öka. Men just nu så befinner vi oss fortfarande i en ganska osäker och omogen marknad. Vad den här nedgången egentligen rör sig om, det som kanske är mest intressant för folk just nu, ja, då har vi haft en hel del olika orosmoment som har funnits inom bitcoinsfären och en av de sakerna är ju den här tidiga börsen Mt. Gox, konkursboet som det nu är som har 20 000 bitcoin kvar som ska delas ut till de människorna som Mt. Gox har en skuld till. Det fanns en fruktan om att de skulle sälja de här bitcoinsen för att betala tillbaka dem i japanska yen. Så då har man fruktat att 20 000 bitcoin ska säljas här och det har varit en del sell-offs och försäljningar. Och sen så har det också funnits en stor oro kring någonting som heter Tether, vilket är en dollarform som används för att handla kryptovalutor i som man inte har varit säker på ifall den verkligen är backad av riktiga dollar. Så de två sakerna har varit drivande i att dra ner priset, men det finns en faktor som har varit ännu mer viktig för allt det här. Precis här i slutet av 2017 när Chicago-börsen annonserade att man skulle ställa ut terminskontrakt i bitcoin, då så hade marknaden en enorm förväntan på att nu kommer det institutionella kapitalet komma in. Men sanningen är att det var faktiskt inte så många institutionella placerare som var redo att börja handla i de här terminskontrakten. För att det krävs ganska mycket mer för sådana seriösa placerare att våga gå in. Det är mer compliance-arbete som behövs finnas på plats för att de ska våga göra det. Men det har ändå funnits en förhoppning om att det institutionella kapitalet skulle komma in. Och vi hade en konferens i maj nu i 2018 som hette Consensus. Där så fanns det väldigt stora förhoppningar att det skulle ha hänt någonting på den sidan, att det skulle finnas en bättre infrastruktur för institutionella placerare att komma in. Men det vi fick veta då var att de här punkterna är fortfarande lite längre fram i tiden innan de kan lösas. Så att då dog lite grann förhoppningen att det institutionella kapitalet ska komma in kortsiktigt, vilket har gjort då de osofistikerade investerarna nervösa när de inte ser att kursen är på väg upp längre och då säljer de just då bara på grund av att den är på väg ner. Så det är där vi befinner oss i just nu här då, att en litet missnöje av att de institutionella placerarna inte är här. Ja. De institutionella investerarna behöver en säker form för att lagra kryptovalutor på. De behöver till exempel att en aktör som State Street skulle kunna säga att ja, men vi förvaltar kryptovalutorna åt er. För att kryptovalutor hanteras ju av privata nycklar. Kan en av de här privata nycklarna komma på vift, då så förlorar man hela sin investering. Så man behöver det som kallas för en custodian som kan se över lagringsmöjligheterna. Jag personligen är inte speciellt orolig. Jag vet att de här knutarna kommer att lösas upp förr eller senare. Men det har kanske inte skett då precis så snabbt som man hade trott. De kommer att komma in, men kanske lite senare än vad vi hade hoppats på.